skönt att jag har käkat choklad i sängen. Vill jag ha det? Kommer de tro att jag bajsar på dig? Nej, inte igen. Det gjorde jag en gång. Jag la mig på sån här choklad. Jag tog det såhär. Och då... Ja, det hände oss alla. Min och Jessicas humor är väl... Nej, det är inte det. Skalla den vägen, Malte. Jag skulle kalla det för intelligent, icke-rumsren humor. Jag skulle säga att det hände en gång. Då var jag på hotell och så jag lagt mig på den här jävla chokladbiten. Och när jag kliver upp så ser jag ju det. Så att det var inspelat. Och då var jag tvungen att skriva en lapp till städpersonalen. Ops, det är bara choklad. Annars skulle de komma och bara... Pernilla Wahlgren var här och lämnade spår i sängen. Det värsta jag vet är folk som säger att åh, vi är så himla roliga, vi har så härlig humor. Men vi är faktiskt väldigt roliga. Vi är inte äckliga, eller? Du är inte jag. Du är alltid äcklig, Jessica. Det räcker med någon som säger så här, gud, jag skulle parkera bilen men det gick inte för att vi är så himla trångt. Och då säger jag, hörde jag trångt? Och genast blir det kul. Utan att det var roligt från början.